Jag är AIK-ren in i själen och jag har spelat AIK skit länge och för mig vore det en jäkla dröm att få gå upp med AIK lite sen. Jag heter Anders Olsson och är vd i AIK Hockey. Vi AIK har fått uppleva stor glädje genom åren och vi siktar på att skapa nya minnen tillsammans. Vi är ett av Sveriges mest välkända och starkaste varumärke och en av Sveriges mest framgångsrika ishockeyföreningar sedan starten 1921. AIK Hockey satsar vidare mot SHL. Du kan satsa på AIK Hockey. Alla kan engagera sig och köpa våra aktier. Oavsett om du går in med en liten eller stor summa gör du en enorm skillnad. Men för att ta oss dit vi är hemma, SHL, behöver vi skapa bättre förutsättningar för att lyckas. Med en starkare ekonomisk bas har vi chansen att ta nästa steg i vår utveckling. Jag har varit spelare och ledare i AIK Hockey i många år. Vi har haft det tufft ekonomiskt, vi har det nu. Det är tufft att bedriva hockeyverksamhet i Stockholm. Men vi har gjort det tillsammans förut och vi ska göra det nu. Detta kommer ge oss förutsättningar för att kunna växla upp och bedriva en ännu bättre verksamhet i AIK Hockey. Det här ger oss även mer möjlighet att ta mer ansvar i Stockholmsregionen. Stockholms ishockeyförbund arbetar för att utveckla breddverksamheten som engagerar över 15 000 utövare. AIK Hockey är en av de ledande föreningarna. Med en satsning på flickor och damer arbetar klubben successivt för att öka antalet kvinnor inom sporten. Vi vill skapa nya minnen tillsammans. Låt oss inleda den resan idag.